This is a story about love. A love story. Music is love. Nej men hej, hopp på er. Här står jag och Anton ordningsvakten i Åre hoppbacke. Hur fan tänker du? Vad fan tänker du? Här tar man det försiktigt i backen. Du? Nej, hej! Hej, är det problem här eller? Tjena. Tjena, tjena. Är det fast här eller? Nej, vi kollar på fotboll. Och hur många är ni här då? All right, vi befinner oss just nu i Stockholm, utanför centralstationen. Vi ska till Åre. Det är det som är tanken, det är det som är planen. Vi har en bil där, vi har en bil där. Vi har väldigt roliga figurer, karaktärer, pjäser med oss idag. No. Vi har Anton, hela vägen från Göteborg. Yeah. Som vanligt. Alltså, han bor i Göteborg, men folk tror att han bor i Stockholm, för han alltid är här. Jag är här när det gäller liksom. När det händer grejer, då är man här. Quello, Hancho och Corey också här. Tjena, tjena. Theo är här. Theo är här. Alex! Jävlar! Alltså, kolla på en riktig partyfinger. Bästa svängen, hökar ängen. Är du beredda? Förra året så flög vi och vi var faktiskt i Åre för typ exakt ett år sedan. Men idag, eller i år, kommer vi vara där några dagar längre. Det kommer bli jävligt kul. Vi har lite roliga grejer planerat. Så jag tänker väl bara med så att nu blir det roadtrip på typ 8,5 timmar typ. Jajamän. Är det tävling upp till Åre eller? Ja. Den som bredsladdar. Jag frågar vilken väg vi tar. Men jag känner såhär, jag har quattro och du har inte quattro. Det här kommer bli jävligt lång vlogg, mycket random grejer i. Så jag vet inte hur den här videon kommer bli. Men tumma upp den ändå för fan. Nu jävla flyger vi på det. Tjena, tjena. Vi letar efter en sån här check-in-nyckel som ska ligga i en liten låda någonstans. Ja, vi har koden till den. Ja, vi har koden. Anton, kom ut och ge mig den. Ja. Är det här? Ja. Ja, det är här. Ja, men då så. Jag kommer inte ihåg det. Vi är framme. Tjena, tjena. Är det bra eller? Oh, British, of course, mate. We're gonna do some real fucking terrible stuff here in Åre. We're gonna do something that we've never done before. Livets dricka. Vad säger du nu? Eller? Du har nockomössa på dig och säger att jäger är livets dricka. Nej. Jag pallar inte att bli utstängd första natten. Sista, okej. Okay. Han går och spelar Jon Henrik Fjällgren på högtalarna och vi har inte ens checkat in. Utskicket från hotell och grejer. Ja, det har hänt. Men jag pallar inte det ska hända första dagen. All right. Yes, nu spelar jag. Martin Larsson. Asså, alltså, som skrattar bakom kameran. Vi skulle först vara här i år i 3 nätter. Salongen var så, men nej, vi var 5 nätter. Så då bokar vi det här i sista sekunden. Så vi är här i 2 nätter. Sen ska vi byta boende om 2 dagar. Men det är dock nice, för det ligger mycket närmare än... Det är mer skidvänligt. Ja, det här är också det. Det här är liksom i Åreby, men vi vill vara ännu mer. Vi var liksom utanför Max i Åreby. Ni som har varit här, ni vet ju vart det ligger. Och det är andra boende. Här får de korta och små kidsen. Så egentligen skulle Daniel Gahari sova, men han är tyvärr inte med. Okay. Och vem, så det blir ju Cornelis på 1,50. Vad liksom. Håller du på med? Ska vi lägga in den här eller? Nej, så dörren gick sönder. Den flög ner här när vi skulle öppna dörren. Mordo, ska du sätta dit den inne? Nej, vi får ut ingen dörr. Vad är det för jävla gång igen? Det är en jävla fuskbygge. Kan man, nej, Anders komma hit eller? Jag vill inte han, den där konungen som äger här, blir förmannad. Vi körde faktiskt hela vägen från Stockholm mot den här jävla. Jag kan säga så här. Han hade ingen match mot oss. Vad kan det vara för hästar där? 20-30 hästar. Ja. Nu räcker det, Anton. Nu räcker det. Minst varje gång. Det här är bättre än Leo Vegas. Då vinner man. Nej, jag... Oh, let's go. Barbie. Nej, aldrig att det är... Hur mycket betalar för den där? 20 spänn. Och jag har köpt 2. Medicinskt... Vad säger man? Medicinskt syfte, va? Ja, det tror jag. Det här är Samuel, så han får lite... Välkomna till Åre, boys. Tack så mycket. Tack tillsammans. Tack till dig. Tack så mycket. Fan vad schysst att du bjöd ut oss. Ja, det är schysst. Jag prisar det. Till mitt crib. Ja. Till din lägenhet har jag. Ja, nice. Nu drar vi ut och blir lite varmblodiga backen. Tjena, tjena. God morgon allihopa. Klockan är 10:00 på morgonen. Vi gick upp vid 8, men det tog så jävla lång tid. Fixade liftkort och så vidare. Solen skiner. Det är jävligt skönt väder, måste jag säga. Väldigt fint väder. Det är jävligt fint. Så vi ska väl upp till backen och åka lite och kolla vad det går för. Jag är väldigt taggad på det här, för det var liksom ett år sedan man åkte skidor. Jag vet inte,
Vi är lite varmblodiga så att säga. Vi drack ju lite vatten innan, om man säger så. När listan stannar, då tar man Jägermeister. Eller hur? Gå på det. You bout a patty, not a house, I know some shit ain't right. Floating out these drugs, damn, I forgot I'm scared of heights, huh. Bitch don't run up on me wrong, better run alright. Gun on me, it's lethal, huh. Try me, you get by my sight. Ett praxis lyckat exempel av renjakt här framme. Jag har aldrig sett en ren i mitt liv. Det är lite som när folk aldrig sett en älg. Och det har man ju sett 1000 gånger, jag i alla fall. Men vad ska han göra? Okej, så vi går. Vad heter sådana här på engelska? Reins. Reindeers. Det heter inte så. Jo, reindeers. Reindeers. Reindeers här. Ja. That's what I thought. They're here to... to fuck. Hey, Brick Closer. Please. Stand still. What are you doing, guys? Det är satans kallt och det är så här, när man räcker, alltså filmar så vill man gärna hålla liksom i kameran utan stora handskar. Och det går inte när det är liksom 20 minus uppe på toppen. Det ni har missat, det är att Samuel ramlade förut. En riktigt brutal trillande helt enkelt. Vill du lägga någon kommentar på det? Jag ramlade förut och jag gled på ryggen 50 meter. Det gick bra. Det var ju puckelpist och grej. Ja, det var en av de mest brutala scener jag sett genom kliv faktiskt. Va? Nu överdriver du som fan. Ja, okej, jag överdriver som fan. Vi åker nu, du är ju fan full alltså. Ja, men nu åker vi lite här i halvkickpong. I'm in love with the money, fetish. I can only see green letters. She don't want me, she said she not ready. Can't let go, I'm refusing to let it. Shake it just like Kayla's got a winning. Put my heart on the line, I'm repenting. Sent the message, but I'm still on pending. If I'm losing, just tell me I'm winning. Theo är ju faktiskt sämst på att läsa kartor. Han har ritat upp en karta hur vi ska ta oss hem härifrån till stugan på Snapchat-kartan. Hör ni, det, låter det legit eller? Man, det finns ju Google Maps. Men hur fungerar det då? Jättebra. Jättebra. Om vi kommer fel, jag vet inte vad jag gör med. Den här tunneln ska tydligen leda oss hem. Jag vet inte vart den leder oss. Men Theo valde jävligt skumma grejer. Men han ville att det skulle ta en jävla pistväg först. Jag menar vart vi ska göra något då. Så det här var en lite mer safe väg men fortfarande. Ingen aning alltså. Vad säger du där? Vad tycker du om vägen? Bättre. Den var bra? Ja, bättre. Ja, han hyllar den. Jag dislikar. Vad händer? Nej, vi försöker typ ta en powernap. Vad sjukt, jag drömde att du filmade. Nej. När vi snackade om någonting. Men ja, Anton snarkar som en traktor. För er som inte vet, han snarkar jävligt mycket. Kommer en video här. Jag slutar snarka. Nej, du har inte det. Du bara, jag har gått ner i vikt, jag snarkar inte längre. Jag kan säga så här, Lupa. Det har en ny snarkare och det är fan Samuel. Jag kommer langa videos på det här. Jag ska filma i natt. Det var jävligt rolig dag idag. Dock väldigt kallt. Men vi åkte lite skidor och så vidare. Vi får se vad det blir imorgon. Vi ska åka vidare då. Sen har vi nytt boende imorgon också. Så den här sista natten här. Känns som vi kom hit. Precis, vi gjorde det igår. Så får vi se vad som händer imorgondagen. Det blir jävligt nice. Syns då. Tack och godnatt. God morgon, god morgon. Det är... Jag tänker att vi drar till toppen då. Torsdag... Är det torsdag? Nej. Jo, det är torsdag morgon. Klockan är 09:59. Utcheckning om en minut. Ja, vi checkar ut om en minut. Så här ser det ut. Vi bor där 2 dagar. Vi lyckades grisa ner rejält. Grejen, vi trodde vi var utcheckning vid 11. Och vi har ju ett problem. Vi får checka in på vårt andra Airbnb-boende klockan 16. Och vi drack ju Jäger igår och sådär. Man är lite tjaj i huvudet idag om man ska vara ärlig. Men det är nice. Kom igen, tycker det är nice, eller? Det är nice. Nice att en tallrik gick sönder 5 minuter innan utcheckningen. Det är en ny dag och det är nya möjligheter. Vi ska ut och åka skidor idag igen, självklart. Det ska vi vara idag. Träffa lite kvångar. Vi ska träffa Emil idag. Emil, ja. Emil Stegfeldt. Jag har köpt lite roliga bilar, man. Det har varit Ferrari, det har varit Audi R8 och grejer. Han är jävligt duktig på skidor och han är Åre 24-7. Han är här med sin Porsche som är jävligt nice för det första. Och sen bara nice att åka skidor med honom. Så det ska bli jävligt kul. Jag vet inte om han skulle hoppa lite i parken och så vidare. Jag vet inte, vi ska ställa det här i min bil till oss.
Teos. Ja, mycket space. Grejen är alltså så här. Jag hade en burk som frös sönder i min bil häromdagen. Sen exploderade det. Kommer det sån här scammerbil här? Akta för dem när ni är i år. De är farliga. Det var is i hela mitt baksäte. Där, ja. Var kommer det ifrån? Det är, vi tror att det är en burknocko som har sprängt sig i Samens bil. Och vi försöker ta reda på vilken det är. Men, ja, det är nog fan med en burk här. Det luktar upp Sunny Soda om den. Ja, eller? Det. För det var ju Miami som spräcktes. Ja, den spräcktes ju häromdagen. För då hade den legat en vecka här i min bil liksom typ. Ja. Eller mer. Alltså, i framsätet. Alltså, där är det. Vi öppnade så här, bakdörren och framsätet, det har sprängt nockoburkar, det ligger is. Det är inte det som släser. Nej men vad fan, han ser koningen. Det där ser helt, det luktar som fan och det ser helt sjukt. Kolla här, de här grejerna. Det här. Ja, ta en blick in här liksom. Det här är ju sjukaste. Det är liksom, det där är typ fem burkar som har smält. Alltså, nej här är det ju, oh my god. Vänta, kolla här. Kolla här! Ser du den där burken där? Den sticker upp. Du, de här kan ju... Det är ju fan... Alltså... Ja. vi har betalt för... städavgift. Ja. De säger... Okej, jag kan alltså... Kindly leave the cards on... key cards on the kitchen table. Clean dishes before leaving. Please do not leave them in the sink. Så det är ju precis vad vi har gjort. Nej. Loss of keys means that we need to change lock of a cost of 2000 crowns. Jag vill att alla hittar sina sådana här. Vi har tappat bort massa kort. Grejen är ju lite såhär, vi har ju betalt en liten summa man säger så för att de ska städa grejer. Och då vill man ju kunna... Och då säger de, ni får inte ställa någonting i diskon. Man bara, vad det? Vad ska vi ställa hela rummet eller vad? Ja. Vi har typ så här fem hotellkort eller vad vi har. Sex hotellkort, jag vet inte. Ja, just det. Och vi har tappat bort flera stycken. Och tydligen, det är 2 lax man måste prisa per kort. Det är det sjukaste. Per kort man på hotell så är det exakt samma kort. Och det är 100 spännkortet. Ja, nu är det 2 lax. 2 lax. Och vi har typ bara ett kort kvar. Och de andra 5 är bort. Ja, men det är cool faktiskt. Det är cool. Den här dörren, vi har ju checkat ut för 2 timmar sen. Men... jag kan säga så här, vi behöver ju få fast den här så den ser ut och inte har gått sönder när vi när han kommer att inspektera liksom. Den är för fan gått sönder här nere. Den är ju verkligen fajn. Ja. Men stäng den. Jag kan säga så här, Samuel är ute, han checkar ut, han stack härifrån. Han bara, men du får kolla så här, det är inte någonting som saknas liksom. Där uppe. Jag bara, ja eller alltså. Den här, Samuels lilla kan låg här uppe. Och vi hann ute och vandrar nu, så vi tänkte att vi ska pranka han lite bara. Ja, men vi har alla cams och allting nu då. Så gömmer vi den här jävla. Min cam är i hyllan, när jag sover. Va? Nej, har du på riktigt? Nej, vi har stängt. Nej. Alltså vi kommer inte in i rummet igen. Driver du? Korten fick jag inte ner. Nej, du driver mig. Min kamera är vid min säng. Ja, det är det grejen. Vad gör vi då? Nej, du driver. Ja. Du driver. Vad har du tänkt nu då? Nej, men du, jag vet att nu har den här ordningsvaktsrollen och försöker... Men den här ordningsvaktsgrejen har du med dem? Ja, de är med mig. Men ja. Alltså, kan vi komma in i rummet, ärligt talat? Ja, jag vet. Nej, den är öppen, tror jag. Ja, den är det. Ja, den är det. Ja, den är öppen. Nej, vi kan sluta pranka. Det var kameran, jag bara... Är du helt dum i huvudet så lämnar den cam på den. Jag trodde det var GG, jag behövde ringa honom Andreas eller vad han hette igen och bara... Tjena du! Samuel vill alltså åka på det här. Jag åker. Vi ses vid stadion, boys. Tjena. Alltså, jag vill ha en sång av dig nu. Det var jävla muffin. Hade de det? Nej! De hade bara... Nej, macko med pastaj. Så var det ju. Varför finns det ugnar? Och varför finns det ormar? Och varför finns det... Sån ormar. Varför finns det ormar, sa han det. Fluffy liten kaka som jag då sen kan äta. När jag vill ha en stiga. Alltså, är du? Sjunger du eller? Nej, jag sjunger. Nej, sjung med eller? Himlen är oskyldigt blå. Som ögonen barnen är små. Flip-flap-flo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 p-
Shadow! Check that ass för shaman! Nu jävla blir det mat, jag är så jävla hungrig. Jag har ju käkat när jag bara... Lever precis macka. Säljer ni fortfarande köttbullar och makaroner? Nej. Lyssna nu, jag ska berätta en grej här nu. Jag betalade 160 spänn för 3 köttbullar och 16 makaroner. Och lite brunsås. Ja, men det är bra att ni inte säljer det fortfarande. Jag har inte ätit på, alltså kanske... Ja, vad kan det vara?
14 timmar, 3 köttbullar, 16 makaroner och lite sås. Finns det muffins? Muffins, då vet vi vad jag ska för dagen. Nej! Varför? Jag vill inte ha någon skvätt i alla min fisk och remoulad. Jag beställer en veganburger, den får Cornelis, helt ärligt. Jag tar inte den alltså. Ja, vi säger ingenting. Nej. Det här är en vanlig burger och när han är upp det säger vi att det var en veganburger. Ja, okej, okay, bra. Det där gillar vi. Jag kan säga så här att min polare är bland... han utkallar sig att vara Sveriges bästa semlebagare. Ja, men nu får det fan Mattias, Mattias. Ja, ja, ja. Han jobbar på Dals. Och de gör flest semlor i hela Sverige. Är det här veganburgaren? Ja, det är. Men hur fan ska vi säga? Jag tror han kommer märka att det är en veganburgare. Han är så vild där. Och fy fan vad den ser ut alltså. Nej. Kom nu. Är du rädd? Oh, jävlar. Nej. Vad är det här? Det här vet jag inte. Vad fan är det här? Det är en veggburgare. Nej. Vad var det här för kött? Vadå? Det är typ köttfärslimpa. Det är köttfärslimpa på det. Alltså nej, det är köttfärslimpa. Oh, vänta, vad betalar man för den här ifrån? Den här var typ 180 spänn. Mm. Och det här är nog det. Vad kostar det här? Billigaste köttet du kan köpa på Ica liksom. Nice. Vad har du? Riktigt nice. Den var sjukt. Den var riktigt bra faktiskt. Typ det sista jag skulle beställa. Men en falafelburgare uppe i backen. What's up everybody and welcome back to Årelig. Förra året var jag riktigt drunk när jag gick runt och haffade Gustavagos här i byggnaden. Men i år, då är jag nykter, så vi ska kolla hur det går till idag liksom. Vi ska gå fram till någon och kolla om det är någon som hade mig på Snapchaten. So we take this in English of course. Jag ser ju bara farsor liksom. Nej, det är bara farsor. Det är bara farsor. Det går inte. Det är bara en massa jävla gunillor här liksom. Jag har varit här 2 gånger. Ja. Jag har varit här några gånger också. Ja. Är ni rutinerade åkare eller vad? Nej. Ja. Pluggar ni? Ja. Gymnasiet. Jaha. Ja, men hur gammal är ni? 03. Ja. 18. Ja. Det är så. Nej, men annars så är det mysigt faktiskt att bara åka hit upp och ha det nice liksom. Hänger ni ofta eller? Vad filmar ni till? Jaha, alltså, vi filmar bara för skojs skull liksom. Nej, men alltså grejen är så här, jag har varit med i X Games i snart 15 år. Va? Ja, så att, vet ni vad det är? Nej. Oh my god, det är sånt John Olsson håller på med. Exakt. Nej, det är ju... Vi ska träffa John Olsson. Ja, han är här uppe. Skämtar ni? Ja. Kommer jag träffa John Olsson? Alltså, han tycker väl lite jobbigt att det är fans och sånt där, så att han kanske... Vi är inga fans! Jag vet inte vidare som är det. Jaha, nej alltså, gammal räv vad man kan kalla han liksom. Han är en gammal räv faktiskt. Alltså, jag älskar han. Ja, han är jävligt snygg. Han är väl inte här? Jo. Han är uppe där och kör breakdance uppe på backen. Det är jävligt läskigt nu, vi är högst uppe på toppen. Och man ser inte ett jävla skit. Men, vad fan händer här? Emil har gästat oss. Ni kanske har sett hans lite mer proffsigare skidvloggar. Det här är bara Lazio Lajban. Nej, det här är proffset. Du ska lära mig åka okay, idag. Okej, okay, det är absolut inte. Emil, du får hjälpa oss att ta oss ner härifrån. Det är fan snöstorm nu, vi får se. Nej, alltså man ser ingenting. Nej. Men alltså, vänta. Är vi högst uppe på år nu? Alltså, ja, exakt. Man kan gå lite bit upp på det berget som är här. Men man ser inte. Ja, men ja, exakt. Alltså, så vi är så högt upp man kan komma. Filma dit. Eller man kan inte se någonting. Nej. Man ser inget. Man ser ingenting. Men vi ska försöka ta oss ner någonstans i alla fall. Ja, det är sketchy nu då. Det är jävligt läskigt uppe. Tjena, tjena, nu flyger vi. JK, really? Yeah, see I got money, know that's what you like. They say I need to settle down, but I don't wanna wipe down. This bitch from Mato, you know you want to pass. Martin Larsson! Ditt boende. För nya rekordningar. Välkommen hit. Ja, är välkommen hit. Ja, välkommen, välkommen. Här har vi då dörren. Nej, men. Kameran. ja. Fan, vad random rum. Och det är ju en ruta ute. Nej, jo. Sen har vi då det här då. En gammal rävbild på mig. En rävbild? Ja. Ja, här är Anton. 83. Vad ska man säga? Här. Here's the crypt. Soffa. Sängar. Där uppe sover K.
Cornelis då såklart. Här kan man laga makaroner. Det var mycket fräschare jag var förra. Ja, fast det här är mindre, men det här är mycket fräschare. Mycket bättre planlösning på skiten. Ja, läget är också mycket bättre. Kolla här. Ja. Jag kan ju för fan spana ut på kebaben där borta. Ja, men den var inte god så vi skiter. Har vi en bastu idag också? Ja, vi är i badrummet. Och jävlar, det glittrar i golvet tycker jag. Ja, får man en björn på i bastu innebar, tyvärr. Men, ja, två björnar. Kanske två björnar, men jag vet inte. Samuel har somnat i lite rolig position här. Nu ska vi... Banger, tja. Men det som händer är att vi fick ett samtal av polare som bor i lägenhet, kanske 5 minuter därifrån. Och han sa, ta på er ordningsvaktsuniformen, kom hit, knacka på och säg att ni måste tyvärr stänga ner festen den natten. Så på med outfiten. Men jag har hört av en fågel att det är upgrade på ordningsvaktsuniformen. Ja, just det, jag tror inte vi har filmat den. Nej, vi har inte visat den. Det är brallor. De är jävligt schyssta. Då blir det bälte också, eller? Det hade faktiskt varit jävligt nice. Men frågan är om man ska köra hjälmen och headmounta den med GoPro. Som att jag kommer på en skoter. Nej, det har jag aldrig sett en ordningsvakt ha. Fidhjälm och en GoPro. Du borde ha någonting under för den känns lite pösig. På med den här. Trackan. Där ja, hej. Är det något problem här eller? Eller? Okej, okay, vi drar iväg. Vi måste börja med att mygga på Anton. För det här ska ju vara liksom hidden camera. Så den får inte synas den här mikrofonen. Jag vet inte hur vi ska göra. Där nere, är du säker? Här. Ja, precis under, vänta. Sätt den här. Ingen kommer att tänka på det. Nej, de kommer att se den. Ja, det gör inget. De tänker sladda, ordningsman, ordningsvaktsman. Tror du det? Ja. Det ska jag ha så att det... Sådär ska du ha. Det vill ha den där. Vill du ha lite så här sladda så det hänger ut så här? Ja, ja. Helt ärligt. Tjena. Tja. Tjena, tjena. Är det fast här eller? Nej, vi kollar på fotboll. Okej. Okay. Det är det enda vi gör. Och hur många är ni här då? Vi är... Nej, alltså vad fan! Det är Anton! Det är lugnt alltså, det är lugnt. Hur många är det här inne? Va? Hur många är det här inne? Vi är 8 stycken. Det är 8 stycken? Ja. Det är inte fler än så, eller? Nej, det är ni som bor här. Ja, det är så. Det är någon som har klagat. Ja, vi har fått lite klagomål. På riktigt? Ja. Men ni har haft hög musik och så, eller? Men vi kan betala så 500 kronor. Nej, ni kan det. Nej, men alltså i så fall. Ja. Tar du swish, eller? Vi har en stora plånbok. Nej. Alltså, vi har ätit middag. Jaha, för alltså, jag har fått ganska mycket... 3 stycken klagomål. Så att... Men vi betalar härifrån. Vad sa du? Härifrån. Ja, ifrån byggnaden här. Husområdet. Men alltså, om du vill komma in och inspektera... Så... Ja, gärna. Gärna. Välkommen in. Ja, ja. Är det din bil? Jag och kollegorna, ja. Ja, ja. Okej, nu brukar jag stelta. Ja, men det gick inte att hålla dig. Hur mår du, Cornel? Ja. Va? Ja. Du mår bra? Nej. Okej. Nej. Tack för att börja förresten. Vad sa du? Tack för att börja förresten. Ja, Cornelis har suttit på toan, tror jag. 7 gånger sedan vi kom hit. Nej, det är mer alltså. Det måste vara det, va? Jag tror han är typ 10 gånger nu. Nej, alltså det är helt galet. Och det är så här, jag vet inte vad den här killen har gjort alltså, men han mår inte bra i magen alltså. Det är... Nej, det var typ så här, han gick på toa sen typ 5 minuter senare måste på toa. Välkommen till en ny video. Helt ärligt, det var Samuel bjöd mig på den här jättegoda falafelburgaren. Lyssna nu, det var inte falafel. Nej, sluta. Nej, inte på grund av den här burgaren. Det är 1-2 besök på den början. Ja, okej, okay, så här. Det var en veganburgare. Och vi bara, vi ger inte Cornelis och kollar vad han säger. Och det, man bara, jag bara, det är falafel. Och du bara, den här början var skitgod. Men jag tror det är den som satte igång kaoset i magen. För jag har käkat en vegansk, så här, inte burgare eller något annat skit. Och jag mådde också risigt i kaggen, men det här var den. Ja. Nej, alltså, jag tycker synd om man. Jag vet inte vad som händer. Men, ja, det är typ lugnt nu alltså. Då käka inte veganska burgare. Cornelis gick på toa igen. Jag orkar inte mer det här. Nå, jävla vägg och börja. Den där vägg och börja. Ja, falsk alarm. Oj. Var ser du? Jag såg i soffan där. Anton snarkar som fan och det gäller ditt 70 grader. Anton snarkar så in i fan och det är så varmt i rummet. Vet du vad? Jag hoppar i en våningssäng här.
Senast jag sov i en våningssäng, då var jag väldigt liten kille. Alltså han dör på riktigt ifall skiten går sönder. En jävla björn på 92 kilo flyger ner på dig. Plus en massa träplankor. Nu har vi sagt godnatt många gånger de senaste timmarna, men nu blir det nog godnatt riktigt. Så vi släcker lampan och säger godnatt. Alltså vi har blivit ingen mat. Vi har en falukorv och två jägershots. Alltså jag drar till Ica. Kommer med. Ja, det är med. Det här går inte. Vi kan inte bygga bickor på jäger och falukorv. Solen är där och Sunny Soda är här. Nej men dra åt skogen, vad gott det var, skål på det. Skål, nej men skål. Den här Åre kebaben, det är Sveriges godaste kebab. Den är helt... Det var grå slimy kebab där. Vi fick höra av en taxichaufför att det här är Sveriges bästa kebab, eller vad han sa. Årets bästa kebab kanske, men det kanske bara finns en kebab här, då förstår jag, men... Inte gott uppe! Det är bättre säga mer än så, men har ni käkat ut såhär Jönköping kebab och bara något annat decent, då kommer ni inte gilla det här. Så jag säger det här nu så att det inte liksom... Går inte tro att det ska vara nice. Ni hörde det från mig, all right? Härifrån kom det först. Ja. Ja. Som alla vet så har ju Samuel så här krokodilfötter. Så pjäxorna är lite tajta på honom. Men jag har stått här kvart 20 kanske. Försökt trycka. Det är helt omöjligt. Nej, det går till fel foten. Nej, nej. Ställ dig av på andra foten och stå så här. Tryck. Nej, nu. Anton, dra upp i här lite. Så. Stampa av en fot, tryck ner. Här är det typ här. Stampa on the ground. Damp, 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 damp. Move it all around. Aj! Du drog ett halvt varv där. Nej, jag ska... Fan! Nu, kom igen nu, kom igen nu. Kolla, jag tog ett i så jävla mycket ass i. Nej, nej. Nej, nej. Nu går vi bara. Så säger Samuel varje gång liksom. Det är 45 minus! Aaaaaah! Vad vill du säga? Vad ska jag säga? Nej, jag är lite varm i kaggen, va? Det är det jag säger. Hjälmen glider av! Jag vill att alla sjunger med, okej? Kan alla vara med nu? Hey! Hey baby! Dansa för nyhetsmorgon! Åh, fy fan! Nej, men hej, hopp på er! Här står jag, Anton, ordningsvakten, i Åre hoppbacke. Jag har skådat en och annan jävla galning här i backen. Hoppar, vårdslöst, icke-konsekvenstänk i denna backe. Det är dags att ta tag i det här jävla beteendet. Hur fan tänker du? Nej, inte fan vet jag, vad gör du här? Du ramlar ju sådär, fan tänk hur du hoppar! Nej, jag har inte lust med det. Kör försiktigt för fan! Ja, dra åt helvete du! Ja. Hej! Hur fan tänker du? Va? Vad fan tänker du här? Vad fan gör du här? Nej. Vad fan är du klädd? Det behöver inte du bry dig om, men det jag kan säga här, det är att... Här tar man det försiktigt i backen. Du? Nej, vad då, vad är det? Tänker du inte på hur du åker? Vad gjorde jag? Vad kan hända? Vad kan hända när du hoppar så här? Kan råka landa på någon. Du kan råka landa på någon? Det finns barn i backen. Du måste säga att det finns barn i backen. De är ju turister, de kör ju slalom. Ska du hoppa över dem eller? Tänk så hoppar du på barnen! Kan man göra, tycker jag. Nästa gång, åk ner med dig.
Men du, nästa gång du tänker du för innan du hoppar. Ja. Hej, hej! Ta det lugnt här för fan! Nej. Dra ut. Har du någon bricka på dig eller? Nej. Är det fejkvarningsvakt eller? Nej. Dra åt helvete. Fan, jag märker ändå skillnad på folket här nu. Nu, det är lite lugnare. Det är lite mer konsekvenstänk i backen när jag har fått ta plats i backen och fått hojta till om man säger så. Fan vad gott. En jävla glädjespark i röven på mig alltså. Din lilla jävla. Stanna! Hur är det då? Det är roligt med. Det är fint. Go-kart är Alfred från i somras, om du minns det. Går det bra då? Ja, det är bra. Nice. Älskling, det är första dagen. Ja, det är så. Hur ligger det då? Försöker hålla mig helg i 4 dagar. Ja, 4 dagar? Okej, okay. Ja. Ja, det är nästan några brutna ben hos oss. Så är det? Ja, nej, men vi är... Nästan. Nej, vad fan, lite jäger i magen då och svingade till i backen. Jag tog en ubåt där inne. Vi snackar öl och jägershot i samma glas. Alltså, nej, jag och Alex gjorde det. Jag är för konung för att ta den här ryggan. Vad sa du? Jag är för konung. Nej, jag kommer trilla. Nej, det där var... Vi står mitt i backen också. Var det? Ärligt talat, ubåt är fan livsfarligt. Det är som en Arboga 10,2. Fy fan. Rick inte ubåt. Nej. See, I got money, know that's what you like. They say I need to settle down, but I don't wanna wipe down. This bitch from Mato, you know you wouldn't pass her. Shot it again like a Rari, I just flew it past her. I'ma sick up by this bitch, huh? So I'm out of sight, huh? Riding niggas, sneak em up. Där ser man fan bara i år, alltså. Shit, det är på datorer, det är fulingar och grejer. Det är drift och grejer, och det är kul, jag gillar sånt alltså. Fy fan vad det är varmt ut också. So I'm out of sight, huh? Riding niggas, sneak em up. Hagrid, that's in. Där slider du in. Tänkte liksom tvätta händerna i Rona liksom. Så ser jag, fan där rinner ju. Där ligger lite ånt. Och så ser jag det här. Så det är den här jäveln som har gjort sönder den här. Vilket jag tror är Theodor Stroninger. Alltså grejen är uttryckligt. Tåknappen är helt knasad. Jag tror inte man ser den nu men... Nej, den här ska åka upp liksom. Vi får ju ringa ett samtal nu till koningarna och på Åre Travel typ. Och kolla vad fan det är som händer. Ja, man ville kunna gå på toa och göra sin grej. Ja, alltså grejen är så här, om vi säger att Cornelius här som har haft jävligt stora problem med kaggen och hur många gånger sketen igår kväll? 13 typ. Ja. Kaos. Så vill inte vi få koning upp hit liksom. Utan att det måste ju flyga ner liksom. Ni kommer ju lukta kokolina här annars. Så att vi får fixa det här. Yeah! Tjena, Åre Travel. Ni hyr ut en lägenhet i, vad heter det, Freestyle, vad heter det? Och jag tror det är lite slitage på den här toan som har kommit här. En som bor här då med oss skulle spola toan och liksom den åkte inte upp igen liksom. Så nu rinner ju toan liksom. Okay. Så det jag tänkte, det här är nog ganska allvarligt så de måste nog ringa det. Ja, men då får jag be någon att komma och kolla på det en gång. Ja. Rinner det vatten? Alltså ner i toan liksom, så att det är ju... Det är som att du håller på spolknappen hela tiden, exakt. De är här! Vi vill ju inte pilla hur mycket som helst att någonting går sönder, tänkte vi. Ringer någon som kanske kan det bättre. Vår vän Cornelis, han gick på toa 13 gånger igår kväll. Här är sig. Du, han käkar någon... jag vet inte vad han käkar alltså. Jag vet att han har råkat dammsuga upp den här gången. Kan man inte ta en dammsugare och fota med? Ja. Är det vårdfylla? Nej, vad fan, ni måste väl kunna spola. Ja, ja. Du dricker inte Nocco eller? Vad sa du? Gillar du Nocco eller? Nocco? Ja. Nej, fy fan, jag dricker kaffe istället. Ja, okej, tänk fan, men man bjussar på Nocco liksom. Den ligger, när ni spolar så åker den med där. Sen när han ska sluta. Då går den ju upp så okay. Det, så den känner av när den ska sluta fylla på liksom. Tack så mycket. Men du, nu är det ändå älg liksom, så här får du en bank. Ja men det var snällt, det gillar jag mer. Hej Anton, hoppas ni har fortsatt härliga dagar här med skidåkningen utan spolknappen. Robin, vår vaktmästare, glömde sin tång. Utan den är han inte hel. Vill ni vara så snälla och lägga den på vår byrå under tvn?
Med vänliga hälsningar, Pernilla. Den här, den har varit på många ställen kan jag säga. Den här ska vi lägga här. Ja, här någonstans. Var det här? Nej, då lägger vi den här. Så. Ja, bra. Grymt. Tack så mycket. Ha ha ha.